som presenteras av Camilla Lundberg. Den svenska musikens fader. Ja, så brukar han kallas, Johan Helmich Roman, i historieböckerna och korsorden. Men vad betyder det? Att musiken uppstod i Sverige på hans 1700-tal? Eller att musiken blev svensk i och med honom? Var Roman verkligen så betydande? Den välkända Drottningholmsmusiken i all ära. Här i veckans konsert så får vi en unik chans att döma själva. Två experter i ämnet, musikforskarna Anna Ivarsdotter och Gunno Klingfors, de väger för och emot mot den klingande bakgrunden av hans egen musik. Johan Helmich Roman var hovkapellmästare här i Stockholm på 1700-talet. På den tiden var Sverige ett musikaliskt u-land. Ändå har Roman utsetts till den svenska musikens fader. Jag tycker det är helt uppåt väggarna. Han uppfyller inga kriterier för det. Han gjorde inte någon särskilt svensk musik. Han försökte inte ens. Han hade ingen som helst betydelse för hur musiken kommer göras efter honom. Och värst av allt, samtiden tycks inte ens ha tyckt att han var särskilt skicklig. Redan i samtiden kallade man honom för stamfader för musiken i vårt land. Bland annat därför att han var den första infödde svensk som skrev musik och mycket musik på en internationell nivå. Inte minst därför att han skapade eller öppnade dörren till ett nytt musikliv i vårt land i och med att han arrangerade de första offentliga konserterna. Alltså, jag tycker Drottningholmsmusiken låter som så här, man kan spela på revisions liksom, nivå som signatur. Va? Men jag menar, i min värld så särskilt bra musik, nej. När han var 7-8 år så framträdde han första gångerna inför hovet. Och det var ju då när Sverige fortfarande var stormakt, när det gick bra för oss ute på kontinenten och så vidare. Vi tenderar ju att se de här figurerna som tonsättare. Men han var hovkapellmästare och så småningom blev han ju det. Och det var en statstjänsteman. Det var en statstjänsteman som såg till att det fanns musik. Hovkapellet var ju väldigt internationellt och där fanns faktiskt också vid den unge Johan Helmich Romans sida Johann Sebastian Bachs yngre bror, Johann Jakob Bach, som var oboist. Roman var ju violinist från början, men hans andra instrument var oboe. Att kanske lärde han sig att spela oboe av Sebastian Bachs lillebror. Ja, han fick alltså anslag för att perfektionera sig i musiken. Att få resa ut under några år för att helt enkelt lära sig mera av den musik som fanns och som var aktuell. Och det betyder ju också att han
var en begåvning. Det var, han var väl den enda i hovkapellet som fick den möjligheten. Roman reste alltså till London och jag tror att han gjorde ett väldigt gott val. För han kom till ett verkligt musikcentrum i Europa då. Och sen har vi det här olyckliga uttrycket då. Den svenska virtuosen, som man, jag tror det är Selstedt som säger det här när man håller de här högtidstalen över Roman 10 år efter hans död. Det här kunde man ju köra på med till 1990-talet när en engelsk forskare hittade en lapp, en utbetalningsanordning helt enkelt, från en operaorkester i London. Och där dyker ju Romans namn upp. Han sitter näst längst bak i andra fjol och tillhör lägsta löneklassen. Det vill säga, han är definitivt inte någon stjärna. Ja, det har ju inte med hur Roman var, utan det är ju helt enkelt så att den här tonåringen Roman som kommer till England från Sverige, fullständigt okänd. Han får alltså mycket snabbt fast anställning i ett av Europas bästa operahus i kapellet där. Bara det säger ju att han var inte vem som helst. Man hade de främsta musikerna man plockade från Italien, från Tyskland och så vidare. Och att han sitter i andra fiolstämman, även där skulle man spela bra, va? Thank you.
man hade slutit fred. Sverige började bygga upp sig själv igen. Hovkapellet, det låg, som Roman själv sa, det låg i lägervall. Det var utarmat vid den här tiden. Så man blev otålig och sa att nu får du faktiskt ta och skynda dig hem, för nu måste du börja jobba här hemma. Han blev direkt vice kapellmästare när han kom hem och efter några år förste hovkapellmästare. Och han skulle alltså bygga upp inte bara hovkapellets kompetens utan överhuvudtaget bygga upp ett nytt musikliv i Sverige. Redan 1729 så kommer det klagomål på Roman. Och då vill man alltså att ta hit utlänningar för att höja nivån på det svenska hovkapellet. Och det gäller både instrumentalister och sångare. Alltså, hovet skriver ungefär att ja, han kan inte få fram tillräckligt bra musiker. Ensemblen är inte tillräckligt bra, men värst av allt, vi kan inte göra den musik som man gör vid andra europeiska hov. Och det är helt klart att man är missnöjd med Romans insatser. Man skriver faktiskt just den musik man vill ha. Man vill ha kantater vid festliga högtider. Man skapar kyrkomusik för hovet. Han får beställning på musik även utanför hovet. Det visar ju att Roman var den stora och nästan den enda kompositören av klass i Sverige vid den här tiden då. Den här tonsättarmyten,
Alltså att musik skapas av tonsättare som är någon slags genier och det är vita kristna. Men det är ju liksom, det är ju eftervärlden, det är 1800-talet och den här romantiska uppfattningen. Han var en organisatör. Och att göra honom till något annat, till en ideologisk eller musikalisk, vad man nu vill, leda istället. Det är så långt från verkligheten. Hör ju till vid den här tiden. Bach lånar av Vivaldi, Händel lånar av andra operakompositörer och så vidare. Och inte minst lånar man av sig själv. Det här med att låna musik, det var nästan lite fint. Jaha, man tycker att det är fint. Det är så bra det jag har skrivit att någon annan också lånar det för att bearbeta det och arbeta med det. Musikaliskt råmaterial som vandrade runt. Han är ingen Händel. Han tillhör inte de här, ska vi säga, övre lagren. Han är inte ens om Vivaldi. Eller om vi går ändå längre ner på fjärde, femte plats. Han tillhör inte eliten. Men nästa nivå, om vi säger B-laget, det stora. Telemann, Tartini och så vidare. Där skulle jag vilja säga att ja, där platsar han definitivt. När man tittar på musikhistoriska figurer och gör såna här uppskattningar, då är det så att man använder en rad kriterier för att bestämma sånt där. Och det finns väldigt många, men några väldigt enkla saker. Får han väldigt många beställningar från prestigefyllda ställen? Så vitt jag vet ingenting. Spelas han mycket i andra länder, så att man hör talas om någon begär kopior av musiken och så vidare? Aldrig hört talas om. Att hans musik trycks, eller åtminstone kopieras i större mängd. Ja, det är bara ett musikverk egentligen som trycks, och det är flöjtsonaten från 1727. Man gav inte ut musik, man kopierade, man skrev för hand och kopierade.
i slutet av 1700-talet får vi vårt första nottryckeri i Stockholm. Man går igenom hela den här skalan, tittar i utländska uppslagsböcker från 1730, 1740, 1800-talet, alltså musikuppslagsböcker. Han nämns inte. Han finns liksom inte på något sätt, va? Internationellt. Adelsmannen Nils Bjelke fanns i Rom vid den här tiden och han skriver brev till sin hustru som finns hemma i Sverige och säger att jag ber er min kära hustru att hälsa herr Roman från mig och be honom snarast möjligt sända mig dussinet menuetter av hans komposition skrivna på postpapper så att jag kan få dem spelade på kommande karnevalsbal. De som han lämnade mig vid sin avfärd härifrån har varit mycket uppskattade. Han har varit verksam som kompositör och så att säga haft en respons och haft ett musikliv omkring sig under den här resorna, framförallt då i Neapel och Rom. Thank you.
så att Roman, på hans tid, så har musik fruktansvärt låg status. Det är alltså ett grundproblem. För medelklassen vill skilja sig från resten av befolkningen. Och ett sätt att göra det är att vara exklusiv på. Det vill säga att göra saker som utesluter andra människor. Och musik här får en central roll. Skulle man höra konstmusik så kunde man få höra det alltså vid hovet eller möjligen en del i kyrkorna. Det började växa fram ett mycket livligt musikliv. Och där betydde de offentliga konserter som Roman arrangerade väldigt mycket. Även om det bara då var en liten klick i Stockholm som hade råd att köpa biljetter som kunde gå och lyssna på hovkapellet, så var det i alla fall den svala som gjorde en sommar.
Vetenskapsakademin sätter som ett av sina främsta mål att skapa vetenskaplig litteratur och att hålla föredrag på svenska. Alltså att det svenska språket skulle börja duga i alla kulturella akademiska sammanhang. Och där kämpar alltså Roman för att skapa en repertoar av musik på svenska. Hans stora insats, kan man säga, det är det här med svenska språket. Att han översätter alltså utländska texter till exempel musik av Händel. Och så framförs det här på svenska, här på Riddarhuset. Och varför gör han det här? Ja, om jag har förstått saken rätt, så var det inte för att folk skulle förstå texten. Utan det var för att visa att svenska gick att använda till musik. Det vill säga att höja det svenska språkets status. Och är man då ett musikaliskt u-land så blir det liksom så att det avspeglar sig även här. Va? Vi har ingen Mozart, Bach eller Beethoven och sånt där. Let's face it, vi är inte på den plan här. Va? Då tar vi det vi har. Och frågan är om det är så klokt. Thank you.
För många svenskar som lever idag tror jag Jan Johansson är den svenska musikens fader, som lyckades skapa en helt speciell typ av jazz utifrån svensk folkmusik. Eller Gustav Vasa, som såg till att vi fick ett hovkapell som Roman kunde bli chef över. Han har säkert inte ens en tanke på att skapa musik som klingar svenskt. Alltså att musiken i sig skulle ha en svensk, ett svenskt idiom, en svensk stil. Det kommer först i mitten av 1800-talet, slutet av 1800-talet, som man börjar skriva ordentligt mycket musik som om den vore svensk. Och då bygger man ju i högsta grad på folkmusiken, va? Lovisa Ulrika var ju van att ha de yppersta musikerna i Europa omkring sig vid brodern Fredrik den Stores hov. Han var ju själv god amatörmusiker och kallade till sig de allra bästa, både av tonsättare och musiker. Så det är klart att svenska hovkapellet kunde inte leva upp till det. Hon tyckte att kulturlivet överhuvudtaget vid det svenska hovet, det vill säga Fredrik den Förstes hov, var ganska bedrövligt. Och han var ju definitivt inte kulturintresserad, Fredrik den Förste. Det låg honom fjärran.
Hon skriver själv, Lovisa Ulrika, i ett brev till sin bror Fredrik den store, om vi översätter på svenska. Konster och vetenskaper var inte i hans smak, det vill säga i Fredrik den förste smak. Han hade, skriver hon, en döv kapellmästare, en halt dansmästare, en krympling till fäktmästare och förste hovmålaren var blind. Och den döve kapellmästaren, som hon alltså skriver om 1753 i brevet till sin bror, det var alltså då Roman. Hovet skriver ungefär att han kan inte få fram tillräckligt bra musiker. Ensemblen är inte tillräckligt bra, men värst av allt, vi kan inte göra den musik som man gör vid andra europeiska hov. Utan för att vi ska kunna göra det måste vi ta hit någon. Och det är helt klart att man är missnöjd med Romans insatser. När det gäller Drottningholmsmusiken så ska vi ju veta att det är inte Lovisa Ulrika som beställer den. Därför att den komponerar Roman till det kungliga bröllopet när hon kommer ifrån Preussen, kommer från Berlin till Sverige som brud och vigs då vid Adolf Fredrik ute på Drottningholm. Så att det är en beställning från det svenska kungaparet till Roman. Som hovkapellmästare var det hans plikt att göra musik till detta stora bröllop. Och det var ju en grandios musik han skrev. Hur man än vrider och vänder på det, så han var den de hade. Han var den statstjänsteman man hade. Och han var född i Sverige. Karl-Heinrich Graun tackar ju nej. Den de ville ha musiken. Ulrika, hon ville definitivt ha modern tysk musik och inte ha Roman. Och nödlösningen fick ju som vanligt bli att man tog några Roman. För ofta man hade inte pengar, man hade inte tid, eller Gran gav fullkomligt katten nu och skrev någonting för Stockholm. Jag menar, varför skulle han göra det? Han var ju stor stjärna i Berlin. Alleluja, alleluja. Det här är inte ett helt verk så att säga, som där alla dessa satser spelas i en följd. Utan det är alltså då sånger och de las in i kröningsceremonin som säkert pågick i flera timmar. Det var ju både en kung som kröntes och en drottning som kröntes. Det sköts 112 skott plus 112 skott. Det var en lång ceremoni och då las de här sångerna in allt eftersom. Så att vi ska se dem som separata satser. Ja, det är offentlig, pampig musik helt enkelt för detta tillfälle. Thank you.
Under 1700-talet, andra hälften, så börjar man med det här som man skriver mycket om, äreminnestalen. Alltså när stora män har dött så hålls det storvulna tal. Och i Romans fall så blev det så att det gjordes en massa lösa påståenden, till exempel den svenska virtuosen. Så det är ju lite orättvist också att man i efterhand, tycker jag, då, har försökt göra något av honom som han inte var. För han själv verkar vara en väldigt trevlig kille. Alltså ödmjuk, rolig, humor. Folk verkar tycka om Roman. Liksom. Min favorit är nog E-moll-symfonian. Den är mycket, mycket speciell, mycket personlig och bitvis kolossalt vacker, skulle jag vilja säga. En snabb första sats som sen liksom plötsligt bara ljusnar och går över i en stilla adagio-sats att attacka. Alltså det ska bara glida över i den andra satsen. Det är en ganska ovanlig komposition, men mycket vacker. Thank you.
Jag tycker man ska lyssna på den musik man tycker om, oberoende vad jag eller någon annan säger. Och helst naturligtvis spela eller sjunga själv. Det är ju det absolut bästa med musik. Jag vet att många konserter nu